Here's a piece of me that you want. Hej allihopa, jag heter Peter Dolving. Välkomna till Peace of Mind. Idag tänkte vi prata lite grann om något som kallas för överlägsenhetspolitik. Supremacism. Vi pratar om till exempel nordiska motståndsrörelsen eller nynazister av olika slag. Vad är det här för typer egentligen? När jag var liten pojke så såg jag en bok i min morfars bokhylla som jag blev helt chockad över. Det var en bok av Adolf Hitler som hette Mein Kampf. Jag gick och sneglade på den här boken och undrade vad det var för någonting. Och så vågade jag till slut fråga min morfar om det där. Min morfar, han förklarade lite skamset för mig att ja, den här boken ska du läsa när du blir ett par år äldre. Sen förklarade han för mig att han hade minsann varit nazist när han var ung och att han skämdes jättemycket för det. Som ung man, i tidiga 20-årsåldern, just flyttat hemifrån, så åkte han till Uppsala för att studera på universitetet. Det här var på 20-talet. Han gick med i något som kallades för Orfé Drängar, som är en jättefin kör. Dåtidens Orfé Drängar, det var bland annat ett tillhåll för några av de första nazisterna i Sverige. De som kallades för Furugårdsnazisterna. Min morfar, han tyckte att han kände igen så här. Det var unga människor, de var välutbildade som de själva tyckte. De kom allihopa från ja, medelklass och över medelklass och ganska välställda bondefamiljer. Man kände sig generellt bra, till och med lite överlägsna. Just det, överlägsenheten. Min morfar skickades när kriget började upp till Tornälven där han fick tillsammans med sin artilleripluton vara vakt emot den ledefi som i den här tiden var både ryssar och sen så blev det finnar och tyskar. Vid något tillfälle så gav sig finska flyktingar med hela familjerna och boskap och alltihopa över isen vid Tornedalen mitt i vintern för att fly undan nazisterna som höll på att jaga folk. Som svar till det här så började SS-soldaterna skjuta med kanon ut över isen för att knäcka isen och dränka flyktingarna. Det här tyckte de svenska soldaterna på andra sidan Tornälven och den svenska sidan, ja, de blev så chockade av det här så att ja, de sköt tillbaka. Det gjorde att tyskarna slutade sin eld och man lyckades faktiskt rädda några människors liv det här tillfället. Den här upplevelsen var så hemsk och så skrämmande för min morfar att han kom att byta åsikt fullkomligt. Han förstod att det han hade trott var en sann ideologi. Det handlade bara om en åsikt. Det handlade bara om en idé om att få ta sig rätten över andra människor. Rätten att göra lite grann hur som man vill därför att man anser att man själv har vikten. I det här övergreppet så förstod min morfar att överlägsenhetsideologier, oavsett var de kommer ifrån, baserar sig inte i det som är politik, det vill säga en önskan att bygga ett samhälle tillsammans. Snarast så baserar sig bara idén om att få ta och tala om för andra vad de ska göra och ta sig rätten till saker. Det är inte demokrati. Det är inte kärleksfullt och det är inte grundat i civiliserat samhälle. Min morfar, han fick mig att bli en övertygad antinazist. Sverige är inte unikt. Det är väldigt lätt att känna så här att världen där ute är stor och lite läskig. Det sker så mycket konstigheter. Det finns diktatorer och det finns läbbiga orkaner. Det finns stora terroristorganisationer och det finns mystiska sjukdomar som ingen förstår sig på. Nu är det så här att det där är ju faktiskt bara företeelser, saker som sker. Livet är lite grann som väder. Det kommer och går. Och så är det med allting. Så är det också med de läbbiga sakerna. Och det gör ju att vi som människor kan ju inte bara liksom sticka huvudet i sanden och låtsas som ingenting om det blir lite jobbigt och krångligt. Utan då är det extra viktigt att vi skaffar oss information, att vi talar med varandra. Och sen att vi bestämt och gemensamt fattar kärleksfulla och intelligenta val och beslut. Nästa år, 2018, så står vi inför det viktigaste valet i Sverige sedan 1700-talet. Vi står inför ett val där vi ska faktiskt besluta oss om vi ska välja demokratisk frihet eller om vi ska välja totalitär icke-frihet. Det här är ditt och mitt val. Det här är viktigt. Nazismen är inte en idé. Nazismen är inte överhuvudtaget en ideologi. Det är inte politik. Nazism och rasism och alla former av överlägsenhets, som vi kallar det för, ideation handlar egentligen bara om en enda sak. Socialpatologi.
Vi pratar om människor som av någon orsak, oavsett vad det är, har lagt sig till med ett djupt antisocialt beteendemönster. Om du frågar psykiater och psykologer vad det här är för någonting, så säger de kargt och klassar det mycket enkelt som en antisocial personlighetsstörning. De nationalsocialistiska, de auktoritärt totalitära, fascistiska idéerna, lösryckt sammelsurium av trams, som handlar, som jag sagt tidigare, om att bestämma. Det handlar inte om att åstadkomma, det handlar genomgående om att bestämma. Det här gör att man har en drivs av en retorik och en ideologi som handlar om straff och exkluderande, uteslutande och förnekande. Helt enkelt att mörka. Så rent krasst skulle man kunna säga att nazisterna, de utnyttjar det som är en av de viktigaste sakerna i Sverige, en av de största svagheterna i Sverige rent generellt. Just det här att vi är konflikträdda. Vi tycker inte om att slåss. Vi tycker inte om när det kastas stenar. Vi tycker inte om när det brinner. Vi tycker inte om när det görs illa. Och det här säger sig självt. Det finns inte en människa i världen som tycker om det här om man inte har ett problem. Psykiskt, känslomässigt, logiskt. På något sätt så har man någon form av problem. Man har en skada på hjärnan, man har varit med om ett trauma, man känner sig utanför, socialt utsatt, man känner att man har missat saker i kunskap, man har inte fått det nödvändiga stödet i utbildning, man känner att man inte är en del av samhället. De här människorna, de famlar efter ett sätt att få kontroll över sina egna liv. Och så uppstår den här förvirringen som är nazism och fascism och totalitarism. Nästa vecka ska vi prata mer om det här. Den 30/9 så är det en stor manifestation i Göteborg. Och jag vill uppmana er allihopa att bjuda in er och komma till Göteborg. Och vara med och stå upp för just kärlek, solidaritet och demokrati. Därför att vad det handlar om, det är våran frihet. Att finnas till precis som vi är, tillsammans. Tryck på like, skriv kommentarer, dela avsnittet och prata. Och kom till Göteborg den 30. Ha det så gott allihopa. Alla kebabas är det känd i dag. Tack. 'Cause you want